Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare och jag har inte ätit något på nästan en timme. Och idag tänkte jag snacka lite om hur jag tänkte göra för att komma i form igen efter helgerna. Häng med! För att få något att hänga upp det här vid så är jag 186 cm lång och väger 80 kilo. Och jag ser mig själv varken som överviktig eller jätteviktig, utan ganska normalviktig på båda skalorna egentligen. Och jag hade antagligen varit ganska nöjd med min vikt om inte det var för det att jag ville springa. De flesta av mina personbästa satte jag när jag vägde ungefär 76 kilo istället. Så jag vet att en lägre vikt kan leda till bättre resultat. Så jag hade gärna kommit ner igen närmare 76 kilo, gärna under det. 74 hade varit en riktig drömvikt. Men det här med rätt vikt handlar inte bara om resultat utan även om att jag mår mycket bättre om jag har en lite lättare vikt. Och livet blir mycket lättare på väldigt många sätt och jag känner mig mycket starkare. Och jag ska inte heller sticka under stol med att det finns en önskan om att se lite bättre ut naken. Här är en vild galen nakenfis på Östra Fårfarm. Men bara för att inte jag har ätit på en timme betyder inte det att inte min familj ska ha något att äta. Så därför ska jag nu gå och handla lite mat, så berättar jag mer när jag kommer hem igen. Att inte ha ätit på vad som nu är ungefär 2 timmar är ju inte särskilt imponerande. Det innebär ju bara att man befinner sig mellan 2 måltider. Men det här är starten på en 48 timmars vattenfasta. Det är att jag under 2 dygn inte tar in några kalorier. Det innebär att jag inte äter någon fast mat och bara dricker vatten och te utan några tillsatser. Jag tror inte på snabba dieter. Det har aldrig funkat för mig. Jag vet inte om det funkar för andra. De flesta jag har hört som använder det, så blir det mer av en jojo-bantning. Man går ner ett antal kilo under tiden man är på dieten, men sen efter några veckor så är man tillbaka igen på samma vikt som man hade innan. Och det kommer funka precis likadant för mig med den här 48 timmars fastan. Vad jag däremot använder den till är alltså en sorts omkalibrering av vad det innebär för mig att vara hungrig. Nu under jul- och nyårshelgerna så har jag haft väldigt mycket tillgång till god mat och man har ätit mycket och det har varit mycket fika och pepparkakor och allt annat gott som kan tänkas finnas. Och då går jag runt och är mätt hela tiden. Och då glömmer kroppen lite av vad det är att vara hungrig. Och ofta när jag känner mig hungrig så är det snarare så att jag är uttråkad än att jag faktiskt är hungrig på riktigt. Och under 48 timmars fasta så kommer jag hinna känna både det här när jag är mentalt hungrig. Hjärnan säger att nu är det dags att äta. Och det är någonting helt annat än när magen faktiskt säger att nu måste du äta. Och det är 2 helt olika känslor. Och de är väldigt, väldigt lätta att blanda ihop. Det innebär ju också naturligtvis en viss del mental träning som är någonting som jag lägger lite extra vikt vid i år. Att jobba med min viljestyrka och att stå emot. Plus att jag dessutom gillar att göra svåra saker. Och det är lite svårt att inte äta under 48 timmar. Men nu ska jag gå och göra en kopp te, så berättar jag mer imorgon. Ja, nu har det gått snart 24 timmar sedan jag åt senast och hungern kommer och går. Ibland sitter den i huvudet, att man bara tänker att nu hade det varit trevligt med lite mat. Och ibland sitter den i magen och man känner att nu suger det i magen. Men båda sorterna går faktiskt över relativt fort. Nu under helgerna har det varit mindre träning än vanligt och mer mat än vanligt och framförallt mer fika och godsaker. Men det är en del av planen. Jag är inte något proffs så jag har inget behov av att hålla mig i toppform jämt. Därför är det här en del av planen att jag unnar mig att få gå upp lite i vikt och att unna mig att äta lite extra. Och inte vara så noggrann under till exempel julhelgerna. Jag varken vill eller kan vara i toppform jämt. Det skulle krävas alldeles för mycket av mig. Och det är helt okej att jag har perioder då jag inte är i toppform. Så länge jag litar på att jag kan komma i form igen när jag behöver det. Under en sån här fasta så gör jag ingen hård träning. Jag tar lite promenader, jag kör lite lättare styrketräning och rörlighetsövningar. Men jag vill inte bryta ner någonting i kroppen för jag ger den inga byggstenar att bygga upp igen med. Så därför så håller jag det väldigt, väldigt lätt under fastan. Det här med viktkontroll, det handlar i grund och botten om kalorier in, kalorier ut. Och kalorier är ju bara ett mått på energi.
energi som du får in via maten och drycken och energi som du gör av med genom att röra på dig och genom att bara leva och andas. Och har du ett överskott av kalorier in, då kommer du att gå upp i vikt. Har du ett underskott av kalorier in, så kommer du gå ner i vikt. Det är enkel fysik i teorin, men det är inte lika enkelt i praktiken. De flesta av kalorierna man bränner man på bara vara. Det vill säga att man ska andas, röra sig och hjärtat ska pumpa runt blod och så vidare. Garmin uppskattar att jag bränner ungefär 2100 kalorier per dygn bara på att vara passiv och bara på att leva. Och under löpning så bränner jag ungefär 500-700 kalorier per timme. Så springer jag inte väldigt mycket, så det är fortfarande bara en liten del av kalorierna jag bränner passivt. Och det är därför man säger att man inte kan springa ifrån en dålig diet. Så om man kompenserar att man har tränat genom att äta lite extra, så kommer man snabbt upp i kaloriöverskotten då, och då går vikten upp. Om man tränar hårdare så bränner man naturligtvis lite mer kalorier per timme. Men ofta när man tränar hårt så tränar man en kortare tid. Så det brukar jämna ut sig ändå. Hur mycket passiva kalorier man förbränner beror på kroppssammansättningen. Det är tyngd och kön och ålder och även en viss del genetik. Men en ironisk följd av det blir att man bränner mer kalorier ju tyngre man är. Så i teorin borde det ju vara lättare att gå ner i vikt ju tyngre man är. Men det vet alla som har provat att det inte är sant. Men det visar också att väldigt mycket sitter i huvudet. Mycket av vår kosthållning är vad vi är vana vid. Och man märker här under julledigheten hur snabbt kroppen vänjer sig vid att kunna ta in mer mat. Så mycket mat som jag äter under jul hade jag antagligen mått ganska illa av innan. Men kroppen vänjer sig successivt vid att ta in mer, och man vänjer sig successivt vid att fika och äta vid fler tillfällen. Och då anpassar sig kroppen efter det och blir hungrig de perioder man är van att äta. Så det är därför jag använder den här 48 timmars fasta, för att kalibrera om det. Och nu kan jag efteråt sätta ett nytt schema så som jag vill ha det nu. Men nu hade det varit väldigt gott att få äta igen. Så nu har det gått 48 timmar och det är äntligen dags för mig att börja äta igen. Det ska bli gott, jag är riktigt hungrig. Men jag var faktiskt ännu hungrigare för ungefär en timme sedan. Och igår kväll blev det riktigt jobbigt. Magen satte igång ordentligt. Ska man prova det här rekommenderar jag att man är hemma eller åtminstone har nära till en toalett. För det kan bli riktigt bråttom och man ska aldrig lita på en fis. Jag har haft lite problem både igår kväll och idag med att pulsen har legat relativt högt. Så jag antar att det är kroppen som jobbar lite och kämpar med det här att inte ha någon mat och näring. Så det ska bli väldigt skönt att börja äta igen. Men jag kommer nu börja äta ganska försiktigt och lite mindre portioner och känna efter och se hur många kommer igång. För den kommer naturligtvis få ganska mycket att jobba med här nu i början. Och sen är det dags att komma in i en ny rutin. Där jag har lite mindre portioner och försöker ligga på ett litet kaloriunderskott för att gå ner lite i vikt vecka för vecka. Jag vill inte gå ner för snabbt i vikt, för jag vill fortfarande kunna träna ganska hårt. Men jag vill över tid ha en trend där vikten går neråt. Framförallt kommer jag dra ner lite på det här med fika och godsakerna. Jag tar inte bort någonting helt, för jag vet hur jag funkar. Om jag går på en hård diet så kommer jag bara komma tillbaka till gamla, eller så kommer jag misslyckas och så kommer jag må dåligt. Så det är inte meningen. Man ska se till att må bra, man ska leva, inte bara överleva. Allt är inte bara träning och fokus på det. Om det blir för mycket fokus på det, då är det lätt att man börjar må dåligt istället. Så det viktigaste är att må bra. Och jag tror inte heller att det är fel om man tar en pizza ibland eller en hamburgare ibland. I fought the cow and I won. Det är inte det handlar om, utan det handlar om det jag gör till vardags varje dag. Jag kommer även anpassa hur mycket jag tränar, för jag kommer gå tillbaka till min gamla träningsrutin. Det är fortfarande ganska kallt ute, så det kommer inte bli att jag går pang på de riktigt långa passen på en gång. Men jag kommer successivt försöka öka igen och komma tillbaka till min gamla rutin. Jag har under den här fastan gått ner cirka 1,5 kilo. Men jag räknar som sagt med att gå upp det igen de närmaste dagarna nu när jag börjar äta och kroppen får in mat igen och det fyller på systemet. Och det var inte det som var poängen med fastan, att komma ner i vikt, utan poängen framförallt var att kalibrera om när man är hungrig. Och nu har jag känt mig hungrig på riktigt. Från början var jag bara hungrig mentalt och ville ha fika och var gott sugen och sådär. Det har släppt,
Jag känner att jag är hungrig i magen och jag verkligen behöver mat. Och jag börjar känna i huvudet också att det börjar bli lite trögare. Hela den här filmen har utgått från mig som en normalviktig person som inte har några större problem med maten. Jag har inget problemförhållande till mat, varken att jag äter för mycket eller för lite tycker jag. Och jag är ju normalviktig och frisk i övrigt. Och vill du prova på en sån här 48 timmars fasta så går det nog säkert jättebra om du är frisk och kry i övrigt. För det påverkar naturligtvis kroppen. Och gör din research. Det finns de som lovar guld och gröna skogar med det här. Jag har inte upplevt att det blir så mycket positiva effekter. Sen gör jag inte det jätteofta. Det händer någon gång då och då när jag känner att jag behöver kalibrera om. Och det har varit lite olika resultat från olika gånger. Denna gången har det känts ganska bra och jag tror det beror på att jag var i det stadiet där jag var ständigt mätt. Och jag måste göra någonting för att liksom komma ur den här rutinen att ständigt fika och ständigt äta lite för mycket. Jag kände bara att jag tog dubbla portioner de flesta måltider och fast jag inte behövde det, men jag bara var hungrig och huvudet krävde att jag åt mer och mer, men kroppen behövde verkligen inte det för det bara la sig och jag blev sakta tyngre och tyngre, men framförallt kände jag att jag blev tröttare och löpningen har gått sämre och träningen har varit jobbigare och sådär. Om du gillar mina filmer så tryck på prenumerera-knappen om du inte redan har gjort det och tryck även på gilla om du vill se mer sådana här filmer. Det betyder jättemycket för mig med alla som prenumererar och gillar mina filmer. Så nu ska jag ta och äta så ses vi i nästa. Hej då!